Mistakes were made, brukar man säga. Nu kommer jag att se chatten live i alla fall. Så att du behöver inte oroa dig för det. I alla fall, här har vi Ninja Simpiamas mot Power Rangers. Det är Star Ladder Action som vi är ute efter. Och vi kommer att titta på den här matchen utifrån vilket lag som kommer att komma sist i den här gruppen då, helt enkelt. Och vi får väl säga det att i alla fall verkar det som att det är bekräftat nu att Sonic har gått ur PR för att kliva med i Navi. Och jag förstår att Sonic har sökt sig till ett annat lag, för han har mycket mer kompetens kanske än sina teammates, även om det finns de som är riktigt duktiga också. Ni får jättegärna höra av er om, skriv om ni ser att det är live nu, för nu har den här streamen hoppat upp och ner, så att får gärna skriva någonting betryggande till mig så att jag vet att det fungerar. Så ska vi köra hårt här, helt enkelt. Jag har tyvärr ingen co-caster för det här gamet. 10 seconds remaining. Och den enkla anledningen att Mats behövde spara sin röst och han ville sätta den röstenergin på den förra matchen. Och det förstår jag. Det var en match som kanske inte riktigt gav oss det, allt det som han hade önskat sig. I alla fall inte för min del, hade gärna velat sett ett jämnare game än vad vi såg då. Nu är det dock kanske möjlighet att det ska bli så. Ninja Simpiamas plockar upp både Bristleback och Witch Doctor här. Shadowfin-trädet är också med. Det verkar som att det är någonting som de har provat med ett tag och vill försöka med hela vägen. Kan nog bli ett spännande game det här i alla fall. Tyvärr spelar det inte så stor roll. De kommer inte att ta sig vidare Ninja Simpiamas till finalerna på Star Ladder. Och det kommer faktiskt inte PR heller att göra. Oj. Jag ber om ursäkt för det. Jag har ju inte. Mora, gick bra. Men det är fortfarande mycket ändå som ska slitas och testas. Och med tanke på hur Ninja har performat här de senaste dagarna efter det här LANet, så hoppas jag att de hittar lite form här i det här gamet. Det skulle vara väldigt trevligt. Så att, nu kommer ni inte kunna följa gamet från in-game då. Jag försökte förklara det för de andra tittarna här. Ifall att ni är nya och inte hört, så är det så här att man får ju bråka om ingame-platserna, och jag bråkar endast när jag tycker att det är en riktigt värdefull match, för att på det sättet så gör jag mig säker på att jag alltid får en ingame-plats. När det är till exempel då Ninjas mot Alliance eller Alliance mot något lag där man slåss om en toppplats, och i och med att det här var en bottenplats så valde jag bort att slåss om just den matchen. Hoppas inte ni tar illa upp, för det är verkligen inte någonting annat än en strategi från min sida. Jag vill gärna följa med uppåt i Star Ladder också. Timber så sist plockad här ifrån Power Rangers, och pucken blir Jonas som fanns hjälte. Jonas som fanns som inte riktigt fungerade så bra som jag hade önskat att han skulle göra i de här två games. Sen kändes lite off mot vad han brukar. Han är bättre än vad han har visat i de här gamesen, skulle jag säga. Skulle jag definitivt vilja säga. Nu ska jag bara dubbelkolla så att jag verkligen är från ticketen här. Det skulle ju vara en stor katastrof om det var så att jag sände den här matchen live. Bara för att göra en dubbelkoll innan vi sätter igång, så vi är mig faktiskt ut på en konkurrents stream och dubbelkollar detta. Det fungerar så bra alls. Ja, det ska vara lugnt. Då ska vi titta på PR mot Alliance. Höll på att säga PR mot Ninja, så se vad de har att komma med i den här matchen. Cherokat kommer att ta hand om Timber, så Cherokat, den klassiska offlanen, i och med att han går i sig lane nu, så skulle det kunna vara en möjlighet att man gör en triple aggressiv lane. Men först ska vi ha en paus. Klassiska pausen som måste vara med i alla games. Oj, där fick vi också någon slags bekräftelse från att jag har ett pip i alla fall. Yes! Delicious Sid, välkommen till familjen. Fantastiskt, Verit.
Din support för den svenska Dota-communityn, den är väldigt, väldigt viktig. Och en dag som denna, när vi jagar 1100 subs, för när vi kommer upp i 1100 subs, då ska min fru spela CS. Och min fru, hon är alltså ja, den gamla sortens människor, kanske man kan säga. Hon föredrar att jaga älgar istället för att jaga terrorister. Så att det ska bli hur kul som helst. Sen är också goalet att jag ska göra en YouTube-video med alla mina tatueringar, har någon önskat sig. Och ja, det kan jag fixa. Inga problem. Inga problem. Fågelkvittret hör vi i alla fall. Ingenting har sagts om varför han disconnectade. Är det en en DDoS fest som vanligt när PR är med? Är det absolut ingen pik mot PR, alltså de har haft väldigt otur med de här turneringarna där de blivit jäkligt utsatta, både de själva och mot sådana laget, så det är ju inte deras fel heller, det tror jag definitivt inte. Och nu har min laptopen dum dum Bassebeer, det tycker jag låter som en fantastisk bra idé. Men pausen fortlöper här och jag hoppas inte att det här kommer vara en DDoS attackerad match nu, för att jag vet jag faktiskt inte om jag står ut med. Nej, kanske inte. Han verkar komma tillbaka här i alla fall. En Axmo, som faktiskt var den nästa som jag skulle presentera i sammanhanget. Men vi ska låta han komma in och se att vi kan dra igång gamet först bara. Och där är jag. Där kommer han tillbaks och skönt att se att det var inget större problem än så. Jag såg i alla fall att trollet på vägtopp här, Ditaraya, kommer att ta hand om detta troll. Stormspirit Axmo, på Lion har vi J4, ryggraden i PR kanske vid det här laget när Sonic är borta. Och då är det skönt att ha en vän som inte är rädd, No Fear, kommer ta hand om den andra hjälten. Och vi välkomnar en ny familjemedlem, Kultsar. Wow, välkommen till familjen, väldigt trevligt. Oj, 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 vi fortsätter här faktiskt i tåget. Och Gisco säger vi också välkommen till familjen till. Wow, här händer grejer. Vänta om det här. Svårt att berätta vilka som spelar, men det är lugnt, det är lugnt. Subtåget är igång. Handsken i alla fall kommer ta hand om trädet, även om det inte gick så bra mot Alliance. Limp kommer spela Bristleback. Vad är det? Har vi Sheriffin? Det har vi sett många gånger förr och det borde inte vara några problem heller. Witchdoktorn då? Ja, plockas upp av Silkid och Silkid får avstunden på Tjärkhet precis när han ska ta sig ut. Och det betyder att Ninjas får ett first blood. Och Jonas, ja, han är på väg till toppleden och han kommer spela pucken. Ja, skönt att Ninjas fick en lite bättre start här och det är det jag hoppas på, att det ska bli lite mer ordning och reda för dem. J4 är väldigt, väldigt långt upp i skogen här, men väljer nog bara att gå den vägen, tror jag. Tror jag. I mitten har vi Axmo och Nofear som ska ta hand om era här. Men Nofear skickar sin stun väldigt tidigt där. Fast kommer kunna tvinga ut era i mittlanen för att han inte ska få de här första snabba killsen på creeps. Det är skönt att få, speciellt om man har spelat Necromancer i det här som era har gjort. Så vill man ju få upp sin damage så fort som det bara går. Absolut. När det gäller intervjun med Acke och matchen med Alliance och NIP, så ska det komma upp VODs här ASAP, som man säger borta i Amerika. Fenrichi är på det och jobbar på det, om jag har förstått det rätt. Super shoutout till Fenrichi som styr upp de här VODsen just nu, när Helena har lite annat som gäller hennes privatliv att stå i. Och jag tror att de hjälps åt annars också, så det är fantastiskt kul. Hur ser det ut starten här nu då? Pucken har fått väldigt mycket form här i botlane mot Cherokee. Och
väldigt harassiv på honom också. Just reactive armor är ju lite så anti att man ska skjuta på honom. Men pucken har ganska hög base damage, så att bara regg hjälper inte riktigt mot det här. Ska vi se, jajamensan, jag fortsätter att levereras last hits i mitten. Och det är Ninjas som tar över last hit bordet här tidigt i alla fall i matchen. No fair. Nej, Jonas kommer få den här grunan här och hoppar faktiskt till och med in till den, så att och för återigen snabb med sin stund. Men Jonas, har han gått för långt in här nu? Det är faktiskt en relativt meningsfull fråga att ställa, men I'm out, säger han, och han tar sig ut. Och den där äggen hade nada funktion. Det hade nog varit bättre att han spelat lite försiktigt där. Vi ser också att Chichiracat har gått upp toppen då, och att trollet och vengen är borta innan. Det här är förstås ett resultat av att man såg att Jonas gick för bra, och samtidigt topplanen så gick det inte så himla bra för BR. Så att inga konstigheter där. Jag har inte hunnit ut på några sociala medier. Jag åt faktiskt våfflor innan det här. 6 stycken våfflor, frågor på det. Och därför hann jag inte ut något att göra med sig. Är det någon som är ute där och vill dela med sig av streamen, till exempel på Dota 2 Sverige eller någon annanstans, får ni jättegärna göra det och berätta att ni tittar på Ninjas in Pyjamas mot Power Rangers här i Star Ladder Season 12. Titta Raya! Jag fattar inte hur han kan ha farmat så dåligt. Det måste vara den här topplanen som har gjort det. Och nu verkar det som att han snarare går på någon slags, jag ska ta bort Jonas ur lanen, än att farma själv. Vilket jag inte rekommenderar. Han är level 3 och Jonas är level 3. Så att han kommer till och med att få level 4 här nu, Jonas. Så han har haft riktigt gött här i botlanen. Era leder dock last hitsen. Stormen är inte så långt efter. Det är inte det jag menar. Jag menar bara att det går okej för era här. Det är ganska viktigt att det gör det. Jag ser att ni har varit imponerade av mina våfflor. Våffletarna upp. Samtidigt ser vi att pucken faktiskt faller i bottenlinen. J4 kom in här med Hexstone och... jag tror till och med att Vengen, kanske att han var med och stundade, eller hon var med och stundade lite också. Men en kill i alla fall på Jonas, och scoreboardet är nu 1-1. Och här tror man får räkna med i början att offlane sen får lite stryk. Men den första som dör i lanen är dock Jonas. Även om Chichiracat dog, så var ju det på early game, alltså innan runan spånar rotationen. Men angående det här med våfflor i alla fall, till er som tittar, så är det så här att sist jag åt något idag var klockan 11. Nej, 12:30 var det. Då åt jag en dubbelmacka. Så att, jag vet inte vad jag håller på med. Jag sov lite och sen ska jag skicka iväg frugan för att hon skulle hämta upp en fotopapp som jag ska ha imorgon, eller som vi ska ha imorgon när vi jobbar. Men nu ska jag först sena era. Kör en haste här, men vi är påsprungen. Ja, där ser man. Skillar man en i Vortex, så kan man inte springa in på en vad heter det nu, storm på det sättet. Jo, frugan skulle åka och hämta en papp som jag ska ha imorgon när vi... nej, jag ska inte berätta om frugan, för Chichiracat kommer att gå ner här också nu om inte han sätter Timbersenor, vilket han faktiskt gör. Och jävlar vad skada han gör på Ninjas. Och jag tror att han kommer att överleva det här, och det gör han väl, men han vill ha mer, han vill ha kills! Det här skulle kunna bli en... nej! Det skulle kunna bli en double kill. Chichiracat gör det modiga, men ja, han får inte med sig någon kill där. Nu tänker jag berätta om den här pappen. Vad jag skulle hämta pappen. Hon ringer mig och säger, jag tror att jag har fått fel nummer. Det var så här på DHL liksom. Jag bara, jag kan läsa upp numret igen. Jag bara, vart är du någonstans då? Jag står här på Känker. Då visar det sig att hon är på fel ställe och letar efter pappen. Och får lov att ringa dit så här 2 minuter i 6 eller i 5 för att så här, be dem att inte stänga så att vi får pappen. Som vi inte hade kunnat gjort jobbet utan imorgon. Så det var lite snurrigt. Jonas som fan, våtterna i den. Nej, då kommer inte gå ner till trollet som... har kommit ikapp lite grann med farmen också. J4. Passande namn för sin level också. Xmo har fått sin level 6 i alla fall.
alltså det är en vit papp som jag har som bakgrund när jag fotograferar. Nu ska vi se om de har fått rotationen här. J4, jajamensan, kommer en trädarm och däremot det kommer också andra rotationer. Kommer detta att räcka? Är det här en så kallad dödsfälla som man brukar läsa om i kvällstidningarna? Nej, de får faktiskt stöd på era och det kostar dem ingenting. Tvärtom så kostar det nipp en massa rörelse som inte ger något utslag. Så att snyggt spelat utav PR. Limp mot Chichirikat toppen. Chichirikat har dock i och med att han inte fick de här killsen som han hade tänkt sig under tornet där, tappat lite levels på Limp här, för annars är faktiskt Timber så en väldigt bra hjälte just mot Bristleback och tunga hjältar eftersom han plockar bort stats med hjälp utav sin med hjälp utav sin Whirling Death menar jag. Så att den funkar jättebra mot tankiga hjältar också. Ja, fortsatt försiktigt här i mitten. Egentligen bara den här rotationen de har haft, sen har det inte varit någonting annat som har hänt här och jag vet inte riktigt om det kommer att räcka. Det kommer naturligtvis inte göra, för Kärofilen kommer att bete sig, bege sig ut i skogen också. Ska se, Jonas kommer in här, men han är snabbare att plocka upp hasten här. Nu skulle J4 kunna vara i trubbel, speciellt om man tänker på Jonas som fan som brukar ha svårt att låta bli det här med att trycka på. Men här det gick bra, han tar sig ut därifrån. Samtidigt också får de en kill på Cheshire Cat och det är i topplanen här. Jag tror att det är nästan i Limp själv. Jag kan nu, jag ska inte få ett vaksam, för nu hoppar Exmo in på era. Exmo har dock inte manat till det här, otroligt knepigt. Och rörelsen från J4, ja den kom inte alls i den tiden. Vi ska se vad som hände här med Bristlebackarna. Okej, de hjälptes åt och fick den killen Seal Kid och Limp. Då går vi tillbaks till live. Ja, här ser vi också hur kostsamt det kan bli om man inte har skillat upp mer i stunden här. Då är det svårt att fånga folk, men nu händer det saker i toppen. J4 No Fear däremot, de kommer med den perfekta rotationen. Det är så här det ska vara, vad supporters i Cherokee. Han vänder sig om med sin Timber Chain och plockar upp killen på Limp. Och Limp får stå med skägget i brevlådan och skämmas över att han gick alldeles, alldeles för djupt. Jag vet dock inte om det var något fel i att göra det. Jag bara konstaterar att han gick för djupt. Ska vi se hur det går för era här. 60 avstids mot 46 på Stormen. Stormen är level 8, era är level 8. Ja, samtidigt i botten lanen trädet har beställt. Otroligt har bestämt sig för att tepa ut, men det kommer han inte att hinna. Även om han hade hunnit där så tror jag att den var likt level 2 med tanke på hur mycket stygen har fått. Hade kunnat röra från honom även i fontänen. Nu är det din tur. Han har manat till en till Timbersommen. Ja, Nofer finns här och hjälper honom. Hans Venge har fått bra rotationer tycker jag, för att vara en, speciellt för att vara en stand-in. Just där jag hittar den här rörelsen som inte är så lätt att hitta, och den här tajmingen som han gärna vill ha. Det stackas hejvilt i skogen på botten. I bottenskogen här, jag vet inte om det är Stormen som ska plocka det här sen eller vem det är. Era tar fighten med Nofer. Ja, han vet att han kan göra det för han har hjälp. Och där kommer Longnuken också. Era plockar upp en kill på Vengen. Lite simpelt, och jag som innan pratade om att Nofer hade bra positioner. Det där var inte riktigt lika bra. Hansken snart level 6 på det här trädet också. Kan väl påminna er om att jag finns på Snapchat också. Speciellt som när jag sitter och kastar så här, så är det väldigt trevligt om ni är vackra människor och skickar någon selfie på er själva eller någon tokig bild. Så finns jag där på Drage. Skicka en bild om ni inte vill tävla med det här temat, så kan ni alltid bara skicka en rolig bild. Det är ett väldigt trevligt sällskap så här i castingen. Och vem vet, ni kanske får något svar tillbaks också. Han ska gå till botten där inne nu. Och han köper sin TP, han vill ha sin level 6 så snabbt som möjligt här. Era går mecken faktiskt den här gången på SF. Och jag försöker att fundera ut vad argumentet är bakom det. Han vill nog tanka upp sig förstås. Ulsen kommer inte att rädda honom. Jag vet inte varför han går meck här. Eller om det är för att han har trädormen i ryggen och ska utnyttja det liksom till sitt max, att man har massa heals. Kan vara så.
Oj, Jonas som fan i alla fall blir offer för den här gränken i bottenlinen. Trots att handsken är här kan de inte göra mycket. Silkit däremot kommer. Limpan, ja, han är han också. Och de går lite grann på båda två. Får de någon utav dem nu då? No, fear kommer inte att dö. Och här kommer vändningen. Oj, oj, vilken stund från J4. Limpa har fått så mycket kärlek att han kommer att gå ner. Era kommer, han har en DD laddad också. Men får de tag på någon då? Nej, tre stycken döda för Ninja sin pyjamas. Och på PR-sida, där har man knappt förlorat HP. Wow. Och ändå gjorde man rätt så mycket skada. J4. Oj, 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 Era har satt sig i skiten. Vi ska se om han ska kunna lösa det här nu då. Han har sin ultimate och drar igång den också. Bam, säger det. Men han står mitt i en whirling death, så det är inte så himla lätt. Där kommer Johan som fan också underifrån. Hansken har inte gått ner än, men där dör i alla fall Mr. Timberson. Men det var väl ganska precis också. Nu kommer Era upp för kanten här. Nofear finns i position, men Nofear har dessutom hjälp från någon underifrån. Nej, det är inte någon som vill komma dit faktiskt. Är det klart, stormen hade ingen mana, så där inte heller gjort. Mm. Jonas jagar sin blink naturligtvis på pucken. De formar bra just nu i Team Ninjas. Sealkid, snart level 6. Viktiga levels. Meckan är klar nu på SFN som är riktigt tankig. Mm. Hansken har fått sin level 6. Jag vet typ inte ens om han fick den förra gamet mot Alliance. Så illa var det. Eller i game 1 ska jag säga mot Alliance. Var det inte lika lätt. Vad blir detta nu då? Hansken har blivit inhoppad på här. Man kanske inte ska prata för gott om han har otur. Trädulting går dock av och Limp kommer in här nu. J4 vill tydligt TP ut med en stund. Den blinkar mellan de båda två. Det kommer jättebra ultimate från Silkit. Och den kommer att träffa även på Dita Raya. Och Silkit säger att om inte ni, mina teammates, kan leverera så ska jag göra det. Den här Death Warden, ja, den gav sitt utrymme. Det som är tråkigt dock, det är att Deathwardens skada inte syns i statistiken. Den klassas inte som hero damage. Annars har man kunnat se hur mycket skada han egentligen gjorde där. Men vi får nöja oss med att det var mycket skada. Radiant's bottom tower is under attack. Push på det här tornet i botlinen. Tornet kommer att gå ner. No Pharaoh Axe. De pushar på mitten. Det är bra att de svarar direkt här. De ska inte bjuda bort något torn gratis till Ninjas utan att få ett tillbaka. Men de har ju trädarmor. De har glyff också. Och de kommer inte få något torn. Och faktum är att om handsken är lite vaken nu och håller igång healsen på det här tornet, ja, då kommer det att ticka upp bra nog. Och det vet de om, så att det är bara att hålla igång. En sekund kvar. Nu ska vi se om han healar en gång till på tornet i mitten. Nej, det gjorde han inte. Han hillade på någonting annat. Han hillade på Jonas som fan i topplänning som faktiskt blir dykt. Era kommer in här som någon slags rädda i nöden. Kommer en ultimate. Och den hoppar dock stormen ut ur väldigt enkelt. Nu smäller i mitten dock. Lite Raya. Återigen Silkid vann ett väldigt fin position. Och vilken ulti från dansken. Det är ren arkebuseringen utan Nofear. Limp, han har gått fullständigt skinka mitt in i den här fighten också. Han kommer att få mycket utdelning. Och handsken, Silkid, är så en slipsten ska dras. 6-11 till Ninja sin pyjamas. Och det är inte svårare än så. Det är inte svårare än så, måste jag säga. Ska vi se här. En fråga från chatten här som jag såg med att han svarade. Någon som sa, ska du inte spela snart? Jag kommer att spela lite Dota här eller CS eller både och mot kvällen. Absolut, när vi har klart casten. Men först ska vi casta den här matchen. Ingen snack om den saken. Ja, Silkid spelar lite för offensivt där för att Cheshire Cat ska kunna våga stå kvar trots att
Ja, Jonas kanske kan få komma in här nu med en silence, nej. Det kan han tydligen inte göra. Jo då, han kommer in precis när jag tittar bort naturligtvis och får den killen 6-12 står det nu. Jag undrar om det var en cask. Det var inte en cask, intressant faktiskt. Och vi sett att Witchdoktorn har plockat 4 levels i Meldrick här, så att det är imponerande. Ja, nu ska vi se då. Fler trevliga, massor med trevliga snubbar som har skickat fina snapchats. Väldigt trevligt. Väldigt trevligt. Finns det... Ja, det är... Jag tackar alla för era fina... Är det bara snubbar som tittar, eller? Det var det jag tänkte. Vi ska prata mer om det sen, för nu har Dita Rabi insprungen på här i botten. Nej, nu andra gången missen och vänder sig om på handsken, men då står Silkid där igen, och Silkid gör ett väldigt bra game den här gången. 5 kills har han, och level 9, Bristlebacken plockar precis upp sin Blade Mail också. Mycket gott som talar för Ninjas. Och SFN går faktiskt i uls trots att han går mecken. Det är intressant. Isse är tjej. Ja, men jag tänker på Snapchat, Isse. Det var det jag menade. Jag vet att vi är tjejer som tittar, men jag fick ju inga Snapchats från... Jag fick ju bara från snubbar. Det var därför jag sa så. Det var absolut, spelar ingen roll. Det var mest bara någonting som slog mig när jag tittade. Nej, där fick jag från Sara i alla fall. Nice. Då är vi alltså inte bara män. Jag är glad. Oj, oj, Erik Stil. Otroligt vackert skägg faktiskt. Länge sedan jag såg ett sånt präktigt skägg. Bra jobbat. Är någon som målar och kollar på streamen samtidigt? Det finns... Vi är väldigt, väldigt många olika människor här, tycker jag är härligt. Hanskan hejstall. Gör sig själv osynlig. Springer runt här och kikar. Limpan har också en vanguard till sin Blade Mail här faktiskt. Så era. Borde få en huls till sitt inventory här nu då. Nej. Jo. Så ja. Där kommer den upp. Så att nu kan han börja på att sätta upp egna fights också. Om han vill det. Ja, Fenrich skickar in också, så att nu är det inte bara snubbar i min snapchat. Nu är det lugnt, nu har allting löst sig. Skönt. Nu ska jag se som skönt. Handsken, sätter ut en ward. Vi såg faktiskt, oj, bra timing på Orchidsen på stormen som... Ja, han har inte dött än, den här stormen. Det är lite roligt. Om man kan säga att det är roligt att det går bra för motståndarlaget. Här får det i alla fall en ägis. Du har inte uppdaterat schemat, säger Murra. Vad menar du med det? Det är väl så uppdaterat som det kan vara, eller? Dyer's structures are fortified. Ska nog inte gå in på limp här med tanke på att han har en Blade Mail, och det är ungefär det de kommer överens om också med Jonas, som fan är sugen på att hitta någonting mer här. Silence har blivit dock, och nu vänder de in en Axmo, går rätt in trädormen, hur länge kan han rädda dig egentligen? Där kommer Silence också, Axmo ligger in i berömda skiten, han kommer gå ner. Vad händer här nere då? Limpan har gått så djupt som en människa får gå. Om man dock är en gris så är det någonting helt annat, men där kommer Ulsen på vänchen också när han ska tepa ut, och No Fear kommer att gå ner, eller hur mycket tid kan man vinna? Tillräckligt mycket för att reta upp Ninjas kanske, men inte mycket mer. Hansken tar alla tornhits här med healen ifrån Silkid och med armorn ifrån trädet, så är det så himla mycket tålighet, och Ninjas utnyttjar det verkligen på ett hur bra sätt som helst. Och där kommer det faktiskt en till icke-snubbe med så det här känns väldigt bra. Nu börjar allting att lugna ner sig. Jag blir så stressad och snubbar. Skoja mest. Dyer's middle tower is under attack. Radiant's top tower is under attack. Kör Cat, försöker jag split pusha ut här i alla fall. För att få
någonting uträttat medans han slår. Men titta här, här har de hittat honom, kommer han tepa ut då? Jajamensan, i tid åter, den här gången i alla fall så hinner han ut i tid, och det var nog tur för honom så att inte han bara är där och slarvar. Jay får bakat upp sin blink däremot. Vi går över till lite Networth och kollar vad vi har för någonting. Vi har två ninjas i toppen och 7 500 på båda linjerna här, så att det går hur bra som helst. Lite frågor angående Alliance och NIP där. Jag ser att ni redan gett svaret. Jag kan väl också ge svaret. Det kommer finnas VODs också, men Alliance var definitivt det starkare laget. I game 1 var det otroligt stor skillnad på lagen. I game 2 var det lite annorlunda, lite jämnare, lite mer intressant, men Alliance vann det i gamet också ganska oproblematiskt skulle jag vilja säga. Oj, en minuts paus säger de nu, och jag ska passa på att adda er på Snapchat här. Alla ni som skrev, ni är snälla ni. Om man hinner. Alltså jag hinner knappt. Jävlar. Om 30 cykel. Och angående våfflor så har jag alltså ätit våfflor idag, så nu är vi inte oroliga för det. Sen Charles, kan du inte lägga upp filmen när jag är live? Det går inte. Det var handsken som pausade, han skrev en minut. Inte vad det var han har där. Han är redo igen. Så då är jag redo igen också. Jag tror att det var mig de väntade på. Trollroll. Level 14 på era i alla fall. Jämför det med Leon 9 på Lion. Ja, Lion. Level 9 på Lion. Jonas som fan verkar också på väg mot en Euls här. Brukar vara det man prioriterar att gå. Och era, han går en blink. Ja, jag vet inte. Den här nya blink Euls-mecka bilden är inte jätteförtjust. Jag tycker att man kan räcka sig med några av de här itemsen. Little Riot hoplanen måste ha hört tepen in, och det gjorde han också. Men här kommer stormen i det längsta hoppet jag har sett. Och han får Jonas som fan. Jonas som fan står och formar med alldeles, alldeles för lite HP. Och blir synad av den här warden måste det vara. Skulle dock vilja se att man tar... Ja, precis. De pingar. Det måste vara en ward här, säger de. För det där måste man lära sig någonting ifrån. Och Jonas fick ihop till sin ur. Nej, han har en hel Voidstone kvar. Den har han väl inte fått än, nej. Sange på limp. Och Sirkir, han är på väg halvvägs till en scepter. Det skulle kunna bli enormt stort här faktiskt. Han har ju spelat bra hittills, bra positioner i den här matchen faktiskt han haft. Men här går ägisen ur tiden för era. Jag tror inte att det var så farligt dock, för jag tror att den här hade gått ur ganska snart. Men tråkigt. Tråkigt, tråkigt, tråkigt. Nu ska vi se. Era, häxad, stunnad. Finns det någon follow-up på det här? Nej. Det var nog mest bara för att skrämma lite grann på honom. De vill inte köra på samtidigt som de hittat trollfanskapet. Jag fattar inte ens vad trollet gör här. Den här positionen har trollet när hela hans andra lag är här. Är det någon slags... ja. Jag har ingen, jag begriper det inte. Och kaffet är nybryggt. Livet är en fest. Handsken. Halvvägs till sin scepter också. Jag såg samtidigt att Cheracat plockade upp sin Bloodstone. Men det är väl den mest rushade Bloodstone jag har sett. Alltså han har ingenting annat. Boots of Speed, Stout Chill, Magic Stick. Så att han har inte så bra form. 25 minuter in också. Det är inte någonting att skryta om i alla fall. Cirkel level 11 som sagt. Cheracat också level 11. Det är offline mot nivå 1 support. Så att Ninjas har ett bra ledning här. Måste jag säga. Mm.
Silkid inhoppad på. Den här gången är det inte lätt att vara någon av de här meckan. Måste hinna av. Nej, Ulsen först. Han måste peppra meckan här. Hinner han då? Ja, nästan! Trädarmor, mina damer och herrar. Trädarmor. Herre min skapare, vad rättvist det här kändes. Men jag måste fråga Issy, har du varit på Dreamhack-studion och hjälpt till med sminket? Det är min fråga till dig. För jag tycker jag känner igen ditt nick. Ja, det fortsätter det här i alla fall. Dire's bottom tower is under attack. Gå i Ninjas in pyjamas favör. Det är ju ingen snack om den saken i den här matchen. Och Limp är riktigt formad just nu. Riktigt formad. Bra Issa, då visste jag att det var du. Jag tog det på att du sa att du inte var någon snubbe. Då gissade jag. Men jag tyckte jag kände igen nicknamet. Det var det som var. Ja, då får jag tacka för senast helt enkelt. Ingen mer än så. Era har fått sin level 16. Chiracat level 12. Oj, där får de faktiskt en kill på Treanten och Axmo och börjar på att plocka de här killsen själv. Johansson hoppar in med en silence här, men det är ingen storm som kommer gå ner utav det här. Ultimaten används av Johansson fan, men man kan ju hoppa ur den ultimaten. Den är helt onödig att lägga på den hjälten. Och Nofear kommer inte att ta sig ut här, för den här gången finns det en E-uls ifrån pucken. Nofear swappar dock ut sig själv, om inte annat för att retas lite med Ninjas in pyjamas. Men i toppen, det här smäller åt alla håll och kanter. Trollet som nyss köpte en BKP verkar inte ha hunnit fått den på kycklingen än, nej. Och även om de får en kill där på era så dör trollet. Och det är Silkid som är med i matchen återigen, och nu har han sin scepter. Nu har han sin scepter. Dire's bottom tower is under attack. Botlanen då, Chichiracat. Ja, han gått lite för djupt där. Nej, han verkar vara rätt så lugn. Han använder sina Timber Chains också för att ta sig undan. Och det är ganska oproblematiskt för honom att ta sig därifrån. Ja, ni ser vad det är som är på väg här. Solringen är klar, solboosten är klar och receptet är det enda som är kvar nu. Och får den här stormen för mycket fart, jag vill bara varna för det. För att det enda som Nipp riktigt har att sköta om den här stormspriten med, det är silence. Witch Doctor stun, ingenting att hänga i urgören. Euls till ulti från era, ja, det kan funka. Men då, jag tror inte att de kan spela på att lyfta upp den här, för det finns så mycket andra disables. Så att även fast det står 11-20 här, så måste jag säga att den här stormen skulle kunna hålla kvar på er i det här gamet hur lång tid som helst. Dire's top tower has fallen. Ninja sin pyjamas nu då. Med snoret i näsan på Bristolbacken och minus arm och auran, så är det dags att kliva på Roshan. Kliva på Roshan, det tycker jag ganska udda. Och de får Roshan med sig där lätt som en plätt. Fullt tryck på topptornet här, men de får ingen trade. Och där är Bloodstonen klar. Bara av ett litet intresse då, om angående Dreamhack Summer, hur många kommer dit och vill träffas och hänga lite? Nu är det rätt långt fram, men är det några av er som kommer att komma dit i chatten?
Nu kommer det Ulsen här i alla fall på stormen, men stormen vänder direkt om med en orkid. Nu ska jag se om era har tajmingen. Nope, det har han inte, utan stormen kommer att hoppa ut och jag tror faktiskt, nej, den här tajmingen är så svår alltså. Ah, Nofir har gått bort sig här i skogen måste jag säga. Och han kommer att gå ner, han använder skoppen för att vinna någon tid. Vinner med kanske en halv sekund i alla fall. Ja, Littar har aktiverat sin BKB, går rätt in på Silkin. Silkin roterar runt och drar igång sin ultimate. Men det här tror jag är farligt, för det finns en bash. Jajamensan, Littar vinner den där fighten. Och Silkin, ja, han har med sig en speed aura creep också. Och jävlar, där dör även. Men han kommer ut av snäppen! Ja, shit, han var tvungen att avbryta när han dött utav ultimate-snäppen ifrån pucken. Gud vad det händer saker. Era går in här i alla fall, drar av sin BKB. Aktiverar den och skickar iväg en ultimate på Lion som dör med det gemmet också. Expo, han har tillräckligt med mana för att kunna ta sig ut ur det här, eller har han det? Ja, han kommer att kunna fylla på nu i alla fall, men de väljer att fortsätta här. Jag tror inte att... ja, vad fan, fortsätt bara, kör! Limp skickar snåret i ryggen på honom. Han har väldigt hög movespeed och nu är det väldigt tunt på Mana och Era och Limp, de ger sig inte. Men här kommer Nofir. Nofir får iväg den viktigaste swappen i den här matchen hittills. Nu då, ja, så Suicide blev det på Stormen och han kommer inte att dö till Ninjas i alla fall. Men jävlar vad de inte gav sig. Verkar som att det är lite folk som ska på DreamHack i alla fall, det blir kul. Kan vara så att jag kommer att synas till Göteborg långt innan DreamHack och då kommer jag säga till. Nej, inte Göteborg, Jönköping. Långt innan DreamHack då kommer jag säga till, så kanske vi kan höra Sergeant Catbean hoppa på här nu också. Hitta i skogen och det är en mega kill på Limp som har blivit riktigt stark nu. Har ytterligare 3600 guld. Vi ska få se om han går på Curious här eller om det är någonting annat som han kommer välja att plocka upp. Bra fråga från chatten, hur kan man göra självmord? Och det kan man endast göra med hjälp av Bloodstone och den har en väldigt lång cooldown. Så man kan bara göra den väldigt ibland då. Men det är ett sätt att hindra motståndarna från att få experience när man dör. Nu smäller det i alla fall Limp och han har slagit på sin Blade Mail och går rätt in, men där dör Kurien också. Och Limp han kan inte riktigt stå pall för det här, kolla på stormen. Ja, ah, han kan inte heller riktigt stå pall för det utan det fortsätter att smälla. Här kommer det hela, har han tajmingen den här gången då? Nej! Det har han inte! Även om han träffade och även om det var väldigt nära så var det inte den här fulla skadan som man vill ha ut. Oj, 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 de har hittat honom i skogen där orutinerat utav Stormfield har autoattack på. Och inte bara det, utan dessutom inte trycka stopp. Så att han visar sig själv genom att skjuta på motståndarna och det var det kanske inte det bästa jag sett idag. Ja, som sagt, jag hinner inte svara er alla i alla fall på Snapchat, men jag tycker att tycker om era snaps oavsett vilket, så är det. Jonas på väg mot sin level 16, vi ska se om han kommer plocka en scepter här då för att få en snap-effekt som även kommer fungera på trollet som har VKB, naturligtvis det jag menar, jag tror att det ska vara bra. Ja, det finns ju hjältar som kan begå självmord. Men nu pratar jag om den här Jonas. Han kommer i alla fall gå ner i toppen där till J4 och Cheracat. Och Stormen hoppade typ 1600 mana. Så att ja, han kommer en bit. Sen kan ju Pudge ta livet av sig själv och, om man har en dot på sig kan man ju slå ihjäl sig själv med sina egna creeps och allt möjligt. Men Bloodstone var det som hände i det fallet. Ja, den här Bloodstone som jag var orolig för är jag lite mindre orolig för nu.
Jag älskar att de har plockat upp en koboll där. Den ger 12% move speed. Det här trollet är så snabbt. Det här var väldigt vanligt på känn förut. Och då gav det här creepet. Nu pratar jag jättelångt tillbaka när man spelar Sentinel mot Scourge. Men då gav det här creepet, om det var 18% move speed eller någonting, det gick inte att fånga folk. Alltså det gick inte att fånga folk. Och så plockade man upp den och lite creep. Sen sprang man bara runt och betedde sig illa. Det var kul, jag tänkte på det nu. Vi ska se vad som händer här. Smoke rotation. Ja, Nofear har man hittat i alla fall. Snabb death på honom kanske. Usen era, har du timingen den här gången då? Nej! Ingen timing den här gången heller. Ja, ultimate från Jonas gör att sitt kära cat blir kvar. Okaraktäristiskt för era att inte ha timingen, måste jag säga. Om man har två bloodstones så blir båda bloodstones chargade. Det är bara urna som det kommer på en, tror jag. Om de inte har ändrat det också. Jonas som fan blir i alla fall silence här uppe. Axmo är på väg rakt in och sen skickar en urns på sig själv. Jonas har inte med att skicka någon silence däremot, utan faller ihop. I mittlanen. Ja. Limp är stark, men han har ju inte möjlighet att springa kapp någon sådär, så att... Alltså Bloodstone ska man köpa hur många som helst då, så har det effekt ändå, men det är det förstås naturligtvis inte värt. Handsken. Jagar Chichero Cat. Sitter i ulsen på honom också. Jag vet inte vad de har tänkt att göra efter det där. Butterfly på väg på Shadowfiend, by the way. Tornet i mitten kommer att falla. Radiant's middle tower has fallen. Dire's bottom tower is under attack. Sen har du ju Bloodstone, har ju den här effekten som ger Xbox där du har dött. Jag undrar hur det funkar om man får, om man delar expen då eller inte, om man har Bloodstone, om man båda dött på samma ställe. Det är dock på tok för avancerat för att jag ska kunna säga att jag har någon aning om det. Sällan man ser två Bloodstones samma lag också. Nu däremot så har de hoppat upp här på era. Era får träd arm och era får BKB. Men de hinner inte kappa, de hinner blinka. Det är klart det var dyrt för honom att få lägga lite BKB och sånt. Men jag tror att det är lugnt. Jag tror att det är hur lugnt som helst. Däremot kommer lite Raya, han vill ha tag på era, går rätt in på era. J-Folk kommer också med häxen. Era kommer vara den första som faller, men det gör också Silkid. Och Silkid gör en hel del skada, så att det är tufft. Vem är som egentligen tar Roshan? Det är Lion som plockar upp den. Och Cheesen ligger på backen här. Det är Limp, han slåss med Dita Raya. Handsken är också här. Dita Raya gör dock en hel del skada, men Limp aktiverar sin... Ja, ah, det här kommer de fan med att kunna vinna PR faktiskt, den här fighten. Nu dör även Limp som är värd jättemycket pengar. Och ja... Jonas som fan kommer också gå ner. Aj. Det var inte bra. Holy shit. 12.062 XP. Vad fan hände precis? De kommer ju ta ledningen. Den här kommer gå ända upp hit sen. Ja, vi ska ge den en stund att aktivera sig. Vilken throw ifrån Ninja som kommer att tappa ett mitttorn här också. Lion har som tur är inte kvar någon ägis, men jag vet inte, den spelar någon roll, men han är level 16 nu också. Vi ska kolla på XP, ja, för den har inte hunnit reagera. Den där kommer reaktionen, men den kommer att gå längre nästan. Nej, den kommer att stanna ungefär där, 2000 guld. Bristlebacken köper ut. Vi ser att trollen aktiverar sin ultimate för att trycka in på tornet. Trollen har också köpt sin miss i alla fall, Limp. Ja, om det var han som var den stora förloraren i den här fighten, som blev tvungen att köpa ut sig, men får inte vara med i någon som helst utdelning efteråt. Ja, livet är hårt. Livet är definitivt hårt.
Han formar bra då också, käkat, det måste ju sägas. Även om han har dött bort lite. Charges och sådär. Åh, oh, han fått av på Jonas som fan. Nu är vi tillbaks till slarvet. Jag vet inte varför det blir så. Otroligt likt hur det har sett ut i de förra matcherna, att det börjar slarvas mycket. Jag blir osäker på att man, om man ska göra här eller inte. Jag kan faktiskt inte svara på det. Det oroar mig i alla fall. Stormen. Oj, ska vi också säga välkommen till Anteri, ny medlem i familjen, supporter Dota 2 på svenska, och tack för det. Ja, jag kastade den här matchen själv så det kan bli lite mindre action på grund av detta. Jag ber om ursäkt för det i förtid om ni tycker att det låter slött, men det är inte slött. Det är bara det att jag är själv och det brukar lite mindre och mindre. Men Anteri, han gillade det han såg, eller hon gillade det hon såg, och blev medlem i familjen. Supertack, det kostar faktiskt bara 40 pistoler ungefär, med dagens dollarkurs kanske 45, och sen hjälper ni mig att säkra min framtid inom casting. Det är helt fantastiskt det. Ja, hur ska Ninjas ta sig tillbaks till den här matchen? Vad är det som saknas alternativt? Vad är det de har gjort för fel? Det här är oerhört problematiskt faktiskt. That's for me. Och jag ska absolut inte beskylla Nightingale är fantastisk och era spelat jättebra. Men i och med att man har kanske nästan tre items som inte håller hela gamet ut, så kommer man att behöva ersätta dem också för att bli riktigt stark. Och samtidigt ser vi Timber så väldigt nära en häx här. Oj, oj, oj. En fråga där från Delicious Sid, att han hade två klingor i sin ultimate. Här är svaret på varför han har en Aghanim Scepter. Då skickar man två klingor istället för en, vilket gör att man förstås kör mycket mer skada. Trädet har fått upp sin scepter i alla fall. Det är en bra sak för Ninjas. Jag ska se om han redan nu har börjat plocka upp någon vision. Nej. Och det här ser vi. Här ser vi. Här ser vi. Tittar vi hur andra lagets vision ser ut, så är det ju. De har också lite vision, men de har inte det här som trädet sätter ut. Och det gör också att man kan lägga sin ultimate och farma creepcampsen om man vill det. Jag kommer inte ihåg vad skadan är nu, om det är 100 per sekund eller vad det är. Men det gör att det blir lite skada på ultimaten också när man gör så. Vi tar detaljerna runt det sen. Nu kommer en TP till topplanen. De inser att deras rotation här i botlanen är felaktig. Witchdoktorn har sett det också. Så att han kommer göra mycket skada. Det betyder att jag kan säga så här: PR måste antingen ta sig ut ur fighten eller döda Witchdoktorn. För Witchdoktorn kommer göra för mycket skada. Än så länge är den här septen stor nog, så att säga, för att påverka gameflödet. Det kommer att bli mindre och mindre, men än så länge är den definitivt stor nog. Åh, J4 går in på Era här. Nu ska vi se om Cirkling kan få en position här. Han har inte fått en bra position alls. Han har sin ultimate, men han dör direkt. Era dör också direkt. Det här är inte bra. Jonas och Finn kommer in i alla fall. Så slänger av sin silence. Det kommer dock en massa häx. Det finns häx åt alla håll. Och Antra Olympus och kvar här. Han är en gris som ska tåla hur mycket skada som helst. Men han tål ingenting. Han dör! Wow! Jonas som fan då, kan han få med sig till Cherokee? Jag vet inte ens om man kan få det. Ja då, äntligen så får de någonting som går i deras förvar. Nu behöver han julsa sig själv här. Jajamensan, 2-1 och blinka, men det hinner han inte. Nu hinner han dock. Nej, varför blinkar han dit och inte upp i skogen? Oj. 5 döda. Fem för två till och med. Det där är upp bara för sista fighten. Dire's top tower has fallen. Ah,
Det är svårt för Ninjas just nu och ja, de har förlorat ett torn i mitten redan i det här gamet. Och det, visst, Era kan köpa ut sig, men han är den enda och utan Limp och utan Jonas blir det ingenting. Och de kommer förlora Axar, de kan eventuellt förlora gamet här till och med, mina damer här. En till häx uppe nu på stormen, de har två häx i PR och Era och hans Nipp som ledde det här gamet så stort. De är totalt ute i farozonen nu när PR till och med satsar på att ta alla tre sidorna på en gång här. Få alla tre med Libaraxen i alla fall, och kommer de få det så är det här gamet över hur ni än vill se på det. Och Hansken, han konstaterar att det här gamet är faktiskt över redan innan och GG är ut. Och Dita Raya skriver NN, jag tror att jag hoppas att det var ett missklick. Ja, mycket riktigt så tror jag också att de förlorar den här matchen vid fast han har varit mycket positionsproblem. Kan inte komma in sist med pucken heller i de här fighterna, måste komma in tidigare om man ska få någon utdelning på Witch Doctors spells också, så måste man naturligtvis göra det. Så är det. I alla fall tre alldeles strax.